Howdy allesammans och välkomna till mitt Let's Play-spelandet utav Mall Maniacs, som är ett gammalt ICA-reklamspel där du går ut på att du ska faktiskt resa som en tok genom mataffären och tävla mot andra. Som är ett gammalt spel som typ 20 år sedan. Så man får vänta sig att grejerna i spelet introducerar bara det som fanns då av grejer som inte finns längre idag. Men jag har mina anledningar till att känna att jag fick lust att vilja göra Let's Play på det här spelet. För det råkar vara så att finally har äntligen den där ICA-ringets byggnad äntligen öppnats igen efter 2 år sedan den stängdes. Och anledningar som hände då var faktiskt att för 2 år sedan hade vi ICA-ringet sedan jättelång tid tillbaka. Men för 2 år sedan så stängde den på grund av Purple Dragons var invaderad där, men de var på visit. Så nu har Hemköp tagit över byggnaden, så äntligen har vi något att fira och jag kände att jag ville fira den genom att spela Mall Maniacs, som är ett underbart roligt reklamspel och faktiskt den enda och den första reklamspel jag någonsin spelade faktiskt, som tydligen fick den från någon flingpaket för länge sedan. Jag kommer inte ens ihåg hur jag fick den. Till och med jag hade dubblett till och med på den. Och det här var ett spel som både jag, min brorsa och min mamma spelade tillsammans väldigt mycket. Japp. En rolig familjespel på ett visst sätt. Okej. Okay. Så. Då är det bara att visa och köta igång spelet lite grann. Så okej. Okay. Finns 4 olika alternativ att välja på liksom, och jag, just det, backar jag så ser ni att det finns även nätverk som man kan spela i online-läge. Vilket är, jag har faktiskt aldrig sett någon spela internetstandard i den här spelet. För jag menar, internet knappt fanns då för över 20 år sedan tillbaka. Så vem skulle spela det här spelet på internet online-läge som om det vore World of Warcraft eller liknande? Men vad vet jag? Så jag vet ingenting. Men tyvärr så är min fysiska exemplar inte riktigt dudlig. Vi säger, jag kan inte få igång originalet, så man kan undra, hur har du fått igång spelet? Jo, enkelt. Trots att spelet känns ganska bortglömd, eller väldigt bortglömd, så har den tydligt varit så populärt så snällt att den fick en egen hemsida som gör att du kan ladda ner spelet därifrån. Japp. Men man får förvänta sig, som ni märker, är att det finns ingen musik i spelet någonstans. Trist. Varför finns det inget musik ens om det här var nedladdningsexemplar och en tillåtet nedladdningsexemplar dessutom? För att det här är från dens egen hemsida som man får skaffa spelet gratis på. Men man kommer behöva tvungen kanske få extra hjälp, för jag var tvungen att få extra hjälp från min bror att installera igång den här, för den här var ett extremt krångligt envis spel för om de vill samarbeta. Men nu tycker jag vi köta igång med lite varujakten till att börja med innan jag går igenom hela listan. Men varujakten börjar vi. Och ja, det första karaktär vi spelar med de här avatarkaraktärerna som finns här att välja på. Och så har vi den här snubben till att börja med. Som man får se stats och lite fakta om den här snubben. Och sen inte bara han, finns faktiskt fler andra att välja på. Som den här bruden exempel. Och Darkwing Duck. Vad hela världen gör du här? What? Var du inte ju nyss i Darkwing Duck? DuckTales? Och var upptagen där? What? Okej, okay, saksamma. Sen har vi den här gamla tanten som ser väldigt tuff ut. Och den här snubben i brillorna som ser cool ut med Simpson-frisyr. Och sen har vi den här snubben, Hugo. Okej. Okay. Jag vet inte mycket att kommentera där. Bosse. Och Klara. Och den här grodmannen själv. Eller vad man skulle kunna kalla för. Kalle, va? Du är inte Kalle Anka? Och sen har vi en hemlig karaktär, men jag vet vem det är.
Det är en karaktär som heter Kajsa som är astronaut. Och Kajsa Anka är det inte, tragiskt nog, men sak samma. Men vi börjar spela med den här snubben till att börja med. Men först ska vi veta lite mer vem den här killen är. Ja, bra stridspiloter måste hålla sig i god form och äta ordentligt. Roland har gett sig ut för att handla och då får han användning för alla sina färdigheter. Den här killen har lite av varje. Snabbhet, styrka och god kontroll på vagnen. Ja, som man märker så statsen säger rätt så är killen väldigt balanserad. Och väldigt bra att börja med när man är nybörjare på spelet. Så då är det bara att köta igång. Och då får vi välja lite bana förstås. För här i spelet kan ni visa olika ICA-affärstema här. Småköp, den klassiska som vi vet alla i verkligheten. Och här har vi en djungelbana. Varför finns det inte en sån i verkligheten? En djungeltemad ICA-affär vill jag gärna se. Och en asiatisk tema. Det ser coolt ut. Det skulle jag också vilja se. Sjöhästen. Åh, min favorit. Varför kan inte den här finnas i verkligheten som har ett stort vattenfall, ruskana, 3 våningar av handlandet också? Varför kan inte det finnas en sån här underbar bana? Det är så roligt. Jag älskar det verkligen. Låsa fast mina motståndare i kanan dessutom. Och ibland händer att jag kan även låsa fast mig själv också. Men det är så kul. Varför kan inte sånt här vara roligt? För det här skulle göra så att barnen vill gärna gå och handla. Men de skulle vilja inte gå hem igen någonsin mer efter det här. Och den sista banan, raketen. Oh, en jättestor raket i ICA-affären på 3 våningar. Och en uppsug i raketens motor som gör att du kan komma upp till de högre planen som en genväg. Jätteroligt. Man önskar verkligen att såna här butiker bör existera. Seriously? Det här är bara så roligt. Det här var en önsketanke jag hade redan när jag var liten. Jag har alltid velat ha ICA-affärer som var så här och lite till på köpet. Jag menar, vilken ICA-affär skulle ni önska att er skulle existera i verkligheten? Ni kan bara bestämma er lite vad ni vill och vad för rolig aktivitet som skulle kunna finnas ombord där. Okej, men vi börjar med den tråkigaste banan av alla, men den enklaste av dem. Nu köttar vi igång spelet. Och nu slåss jag mot Kajsa Anka här mitt i allt. Och nu ska jag bara hoppa här snabbt och ta det här. Ballerina choklad. Och gå iväg. Men att göra lite smidig för mig så ska jag bara göra så här. Jag fuskar. Jag sätter kanvanen här. Ja, jag snår Aftonbladet på en gång. Och sen... Det här är en liten strategi som är simpel, som vilken kotte som helst skulle begripa. Och det är att man kan få snabbt komma till kassan utan problem. Och nu ska jag bara hämta lite det här. Dansa så. Och nu kivas jag gärna med henne. Nu knuffar jag bort den. Och så, wii, så flyger det iväg, men inte riktigt. Och så har jag knuffat bort hennes vagn för att bara elak. Bara taskig för att ge mig försprång. Okej, nu ska vi se. Nu har jag hittat lite av det här. Och nu ska jag bara... Whee! Och nästa. Nu ska vi hämta nästa grej. Och nu ska vi se. Ah, där är den där borta. Onsala korv! Oh, jag kommer ihåg. Det var länge sedan jag såg den där psykakuten gjorde gameplay på det här spelet. Med Onsala korv var det bara. Okej. Vad har vi här näst? Ah, där. Nu ska vi se. Let's go! Ja, let's go! Det är party time! Och apropå party time, jag är tvungen att göra snart här. Och ett ögonblick. Aha, då har jag hittat lite sånt. Som jag inte vet om det existerar fortfarande idag. Wee! Och nu ska jag bara... För att nu så ser ni McDonald's där borta. Och McDonald's...
Håll i hatten, men jag käkar en hamburgare så kommer det bli så här. Gotta go fast, gotta faster, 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 wee-o. Yay. Så ja, det är så här. Japp, yep. Så här går det om man har en hamburgare på McDonalds. Du får Sonic Speed. Oh yeah. Och olyckligtvis på kort tid. Värst vad trist att det är bara begränsat snabbhet man får. Vad är de där ringarna? De 50 ringar jag behöver för att bevis på att jag blir super Sonic Speed. Trist. Så. Och nu behöver jag hämta den allra sista grejen och jag sovar där med. Nej! Kajsa vann! Förmorrad alltså! Okej. Jag ska ta henne igen om det inte är en annan spelare jag kommer slå bar och korg i banan liksom. Okej, du vann den här ronden. Visst. Men jag kör igen för jag ska segra. Och då möter vi med honom att göra. Okej. Kom igen. Wee. Så släpper jag kundmannen här och hämtar Aftonbladet. Det första jag gör och bländer runt och slänger den där. Och sticker på en gång och hämtar dig. Let's go, it's party time. Och så slänger jag den på avstånd. Wee, så flög den verkligen åt skogen. Precis där jag vill. Åh, här är lite schampoflaska om jag inte minns fel. Och eller någonting för killar. Ja, jag såg att det stod att det var med killar att göra. Något som inte existerar inte existerande i dagsläge. Åh, dags att hämta lite ketchup. Det här kommer Sans tycka om. Comic Sans, ni fattar vilken jag menar. Sans gillar ju ketchup. Och nu väntar vi lite av det här. Som är till för att fixa frisyren. Och så slänger vi iväg den. Och går till nästa. Kom igen. Nu hämtar vi lite mer onchala korv. Som jag missade från förra ronden. Kom igen. Så. Nu. Fortsätt. Bara fortsätt springa. För nu måste jag vinna det här racet. Oj. Jag kunde inte låta bli. Come on, vad är det mer? Nej, det är inte här och jag vet. Pilen pekar var jag ska gå riktigt. Och där har vi det, lite salsasås i ananassmak. Nästa. Kom igen. Åh, där var jag är så blind! Alltså, ibland kan hon där smälta ihop sig ihop med bakgrunden. Och nu behöver jag hämta en till. Kom igen. Åh, var är den någonstans? Jaha, runt hörnan här. Av alla ställen. Varför kollar jag inte där? Nej! Inte igen! Jag är så långsam, eller va? Okej då. Ska du vara på det viset, va? Okej, då testar vi den här tjejen lika gärna istället då. Fotomodellen Susanne Spira har bjudit hem sina vänner på fest. Det ska bjudas på mat och dryck och allt ska handlas i god tid. Susanne är smidig tjej som snabbt tar sig runt i affären. Men det är inte särskilt svårt att krocka vagnen ur händerna på henne. Så om andra ord så är hon väldigt snabb, men hon ganska balanserad smidighet, men inte särskilt stark. Okej. En gång till. Jag ska klara den här förmorrade ICA-affären. Och så säger man att ICA-handlandet är boring.
Men då vet man inte vad man riktigt gör för att få lite spänning på saken. Riktigt krydda i att du ska rejsa mot andra och tävla väl så kommer först i mål för att handla grejer här. Yippie! Kom hit, vagnen! Kom hit! Istället för att lämna kvar vagnen där vid målet som ett litet fusk, för det verkar jag ha failat två gånger på det, så är det bara att springa runt med den istället. Great. Just great. Där. Lite mer salsa i ananas smak. Så. Nu ska jag bara... Kom an. Och där har vi lite ketchup och lite chili pan pizza. Ja. Yeah. Och lite ketchup. Så Comic Sans, eller snarare min vän Sans från Undertale, blir glad. Man fattar ju skämten, eller hur? Men släpp kundvagnen. Åh, lite potatissallad och så knuffar jag väl min vagn. Nu flög den åt skogen. Nu tar jag en hamburgare för att sätta på Sonic-farten här. Excuse me. Oj, oj, oj. Nu har jag hittat lite kräftor. Mot kassan! Fort! Fort! Yay! Jag vann till sist! Yes! Toppen, toppen! Nu vann jag. Efter denna kan vi börja testa Darkwing Duck Hack, vem tusen det här är. Okej. Okay. Och ska bevaka Dr. Dunkels hemliga gömställe i flera veckor och kommer inte att kunna gå ut och handla mat. Alla inköper måste göras innan dess. Kvicka Åke är smidig som en vessla. Men eftersom han är en lättviktare är det bäst att hålla sig ur vägen för de stora lirarna. Jag är faran som lurar i natten. Jag är den som kommer bli mästaren att segra i Ica-racet. Jag är Darkwing Duck. Jag kunde inte låta bli referensen, okej? Okay? Nu ska vi bara ha lite roligt djungelbana med... Åke Darkwing Duck här. Nu slåss vi mot den här tjejen som vi spelade innan. Okej. Nu är det djungelbanan och wee, nu har jag hämtat vid den här. Till att börja med amerikansk musli. Tror jag det heter om man översätter det. Om jag inte misstar fel och jag slarvar mig på var jag går någonstans. Jag har en tränad vana att ignorera pilen. Alltså, typiskt, va? Okej, nu ska vi se. Ingen pizza, men... Ja, lite räkor. Nu har vi hämtat lite räkor och vart ska pilen för oss nu då? Någonstans, mot tror. Det är kanske vid McDonalds här bakom hörnan. Ja, vi ska ha lite tacos! Oh yeah! Och så ska jag bara hämta lite den också. Salsan till tacosen. Och så ska vi gå i Sonic Speed! Nej! Flyt! Sådär ja! Nu har jag fått den jag vill ha. Och nu är det bara att hämta de övriga grejerna jag behöver. Kom igen, kom igen, kom igen! Ah, godis! Okej. Okay. Nästa. Tidning. Så. Nu är hon här nere. Okej. Okay. Nu hämtar jag nästa. Jag lämnar vagnen där. Kom igen. Sådär. Där har vi det.
lite till min håret för att frisera om mig lite. Nej. Åh, det där var snyggt. Det där var så snyggt. Och nu hämtar jag nästa. Den sista varorna här. Come on. Nu springer mot kassan. Yes, jag vann. Jag är bäst, jag är Darkwing Duck. Oj, nu lyckas jag det här utan problem. Nu ska vi se här. Nu ska vi se, vem är den här tanten? Det ska hållas stor bal på herrgården och allt tjänstefolk har fått influensa. Jaha, alla är sjuka alltså. Självaste grevinnan får ge sig ut och handla till den stora middagen för 200 gäster. Wow, snacka om krutgumma här. Behöver man gjort? Behöver man alltid göra det själv? Om jag sa det exakt rätt. Ja, sak samma. Hon är inte den snabbaste, men vet hur man hanterar en vagn i kurvorna. Okej, så hon är smidig, märks i statsen. Då testar vi henne på drakens bana. Så nu är vi i den asiatiska banan. Oh, det här är en cool ställe. Eller, men det är också väldigt stor och kluven. Och jag är helt vilse. Hur kan jag bli vilse på 2 sekunder? Alltså, jag blev lurad. Jag trodde först det var något där. Ja, där äntligen hittar jag någonting. Ska vi se. Så. Nu, fortsätt vidare. Fortsätt. Man får påpeka också att den här banan, bana 3, den asiatiska banan drake, är faktiskt en så stor bana att det är en labyrint. Så det är lätt att gå vilse här. Så här gäller att man följer pilarna ordentligt. Men ibland så kan en luras och får en gå vilse med flit. Come on, går jag rätt här nu? Helt talat, går jag rätt? Ja, där. Jag ska ha lite ballerina och pommes frites ser jag till och med där också. Jag ska skaffa mig där. Och där är det lite korv till det också. Ge mig pommes friten! Alltså jag kan inte fatta att jag lyckades skillsa på den här kasten. Alltså, så lång kast alltså. Det var så coolt. Det var så episkt. I alla fall för det här spelet. Okej, nu fortsätter vi vidare. Come on. Alltså, går jag vilse nu igen? Det ska jag göra. Då måste jag gå runt. Precis som sagt, den här är väldigt stor labyrint. Så att det är så jobbigt att leta efter alla grejerna. Nu måste jag gå i Sonic Park. Så där ja, nu har jag hittat lite ketchup. Oh yeah. Vem spelade upp det där ljudet? Vem gjorde det? Och nu hämtar jag lite det här, kräftstjärtor. Och nu ska jag chicken nuggets. Var är de någonstans förresten? Såg jag inte dem innan. Jo, där är de. Kom hit. Så där, det var den sista. Nu, kassan, kom an. Nu måste jag till kassan innan han gör det. Han verkar vara upptagen fortfarande. Så jag har en chans. Spring! Yay! Jag vann! Igen. Det går ju bättre att spela med det här gänget än den där första snubben. Även om han ser cool ut. Han är ju pilot.
Nu ska vi se, vad har vi nu på listan att spela med? Ja, då har vi den här snubben, ska vi se. Ja, ah, han heter Hector. Hector har fått jobb på ett stort investeringsbolag. Hans första uppdrag blir en fullständig analys av ett nystartat företag i hattbranschen. Hector måste jobba oavbrutet i en vecka, så han måste köpa hem mat. Hector är kvick i fötterna, men inte särskilt stark i armarna. Ja, man märker det. Han är yeah, gotta go faster, faster, faster. Han är Sonic Speed. Inte utan tveka. Men inte stark. Han är inte knuckle power. Vad är det jag säger? Seriously. Jag vet inte ens vad jag pratar nu längre. Okej, okay, men nu spelar vi med Mr. Hector Sonic the Hedgehog here. Och vänta. Ja, nu ska vi spela på sjöhästen. Och ha lite skoj på vattenkanan. Come on, nu kör vi. Nu hämtar vi godiset. Det första man såg, godis. Och annars? Okej, okay, nu ska vi se. Nu måste jag kontrollera allt här nere. Alla grejer här. För att veta att jag inte missar något här. Det är bara gå till nästa våning. Upp, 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 upp. Nu ska vi se. Ah, där har vi en. Dags att fixa. Yeah. Nu har jag vid den. Så. Come on, come on. Här är det bra viktigt med banorna som går i våningar. Att man alltid har med sig kundvagnen. För det här vill man inte tappa bort dem. Sådär, nu är det fixad. Men om jag fick tillfället skulle jag vilja gärna vara taskig mot den där snubben. Och slänga ut hans kundvagn direkt i vattenfallet där. Så han får hämta tillbaka den. Så får man en försprång. Japp. Och dags för att gå ännu sannolikt kvart. Ge mig hamburgaren. Oh, hjälp. Det går dåligt för mig. Jag fastnar hela tiden. Så går det om man spelar i Sonic Speed. Sådär, kräftor, kräftskärtor. Japp, sådär. Kom igen. Nu ska vi se. Här ska finnas ett hög. Åh, en massa korvar jag ska ta. Och lite pommes frites. Och lite pizza. Mums, mums. Alltså, är det något som är toppen notch jag gillar när jag någon gång har tur med handlandet här, det är om jag kommer till just till den här platsen. Och det är där alla var ligger på en och samma ställe, så att jag kan bara norpa det här på en gång. Come on, nu hämtar vi pizzan här och så åker vi i rutschkana ner till segern. Segern sötma, kom igen. Nu ska vi åka av. Titta hur kul det här är. Det är därför jag älskar den här banan. Och det är så mycket roligare när man spelar på flaggan. Nu springer vi mot kassan. Ja! Jag segrar igen! Oj, oj, oj. Vem kommer här näst bland dem? Just det, Hugo här. Hugo har lyckats bjuda hem Susanne Spira. Ooh! Han har en love interest alltså! Och det är dags för lite romantik. En romantisk middag. Allting planeras i en detalj för att kvällen ska bli perfekt. Och då ingår att handla mat förstås.
När Hugo styr vagnen är han lite trög i svängarna. Men på raksträckorna kan han få upp farten ordentligt. Så han är snabb men otroligt dålig på att hantera på svängar. Okej, men då spelar vi honom ändå på raketbanan där vi får en genväg direkt upp till högsta våningen. Jag ser en grej där uppe. Jag börjar ta det och så går jag på högsta våningen på en gång. Så är jag snabb nog att vara färdig. Åh, det är ketchup. Hörru! Så! Så där ja, bra. Så där. Kom hit nu, kungvagnen. Det är dags att åka snart rutschkana uppåt. Men först måste vi hämta den här. Nu åker vi! Whee! I alla fall näst högsta våningen i alla fall. Hjälp, och jag håller på att tappa rösten också. Kom igen. Nu promenerar vi till översta våningen här. Och börjar leta efter föremål här uppe. Alltid bäst med strategin i den här banan med raketen. Börja gå upp på översta våningen först. Och titta runt här för att vara säker på alla grejerna här. Sen bara leta sig neråt. Det är bäst strategi att göra för det är lättare att utforska runt. Och leta efter alla varorna hur som helst. Och eftersom jag nu verkar ha finkammat hela den här stället. Så är det bara att gå till nästa våningen där vi kommer ifrån. Och börja leta. Här har vi en. Så. Åh, jag ska ha batterier. Varför inte är det här Drusselkaninernas batterier? Och det här är mamma och Philips batterier, gamla modellerna som inte används längre i dagsläget. Japp, yeah. Jag har inte sett så mycket Philips batterier någonstans på någonstans hur som helst just nu i dessa tider. Så nej, mest har jag sett i de klassiska Drusselkaninen. Nu ska vi sätta på Sonic Farten lite. Har vi hittat det. Nästa. Kom igen. Vad har vi mer att checka? För nu kan man följa pilen säger nu. För vi är på nedersam. Nu ska vi hämta lite mjölk. Ja, här har vi den gamla loggan på Arlas mjölk som gick från början. För nu ser de annorlunda ut nu för tiden. Nu ska vi hämta lite av det här. Och det sista är Aftonbladet. Kom hit till mig, Aftonbladet. Så ja, mot kassan som står precis bredvid mig. Ja, jag vet vad som händer. Jag vinner! Yay! Jag vann. Så där. Hurra, du klarade hela spelet. Och det var inte värst mycket att säga om det. Och vi har bara spelat en grunddel här. Okej. Vi har bara spelat Wario Kart-delen i alla fall. Men vi har ju tre andra spel vi ska provköra lite igenom på. Och jag ska försöka ju vara lite schysst med att försöka gå väldigt snabbt med dem. Jag menar, den tredje går ganska snabbt för att det är ett racerdel. Men jag ska försöka kinka ut snabbheten på det så bra som möjligt. Kom igen liksom, får jag spela? Please! Så, tack. Nästa är matkriget. Det är vi alla hört talas om det. Är vid skolmatsalen. Matkrig! Och nu ska vi göra det på riktigt hög nivå. Vi ska göra det i ICA-affären. Och då ska vi se vem nästa karaktär vi ska ha är Bosse. Bosse måste handla ofta för att han äter så mycket. Jag undrar om han är tjockis med det här laget. Ser inte ut tydligt ut som det. Seriously? Snart är det dags för magpumparnas kroppsbyggartävling. Och då tänker Bosse vara i toppform.
Jag undrar hur det riktigt funkar, ärligt talat. Jag undrar vilken sorts träning han gör för att det ska kunna fungera. Är det någon som kan besvara mig den frågan? Det är inte lätt att få upp farten med den här tungviktaren. Men när han väl kommer ång men han väl kommer ångande krockar han undan de flesta. Som med andra ord, den här killen är knucklehead med tanke på att hans högsta styrkan är bokstavligt talat hans stats är styrka. Japp, han är knuckles. Definitivt, han är knucklehead. Ajajaj, jag ska inte förelämpa Knuckles. Knuckles är snyggare än den här killen i jämförelsen. Okej, eftersom det är matkrig vi ska göra så ska vi göra det på mitt sätt för att vara rolig. För att göra det lite enklare för att fatta matkrigsfunktionen lite grann så ska vi börja gå tillbaka till den gamla tråkiga Ica. Lika gärna. Men eftersom det är matkrig kommer vi bara göra det roligt. Aha, jag ska slåss mot Darkwing Duck. Okej. Tänk om det var den riktiga Darkwing Duck som var här. Det skulle vara kul. Okej. Roman, sänd in. Dags att hämta korvar. Ge mig korven. Jag var först mot dig. Ledsen Darkwing. Jag var för tydligt snabb för dig. Okej. Fortsätt. Vilken är här näst? Santa Maria. Pineapples hälsa. Nu kommer jag. Sådär. Nu har jag hittat lite det. Salsasåsen. Kom igen. Let's go, let's go, let's go, let's go, let's go. Nej! Darkwing kom före mig. Men det borde jag ha sett. Men jag är ändå före. Nu ska vi se. Kom igen. Bågen, let's go igen. Det där är min! Yeah! Jag var först. Du har ju redan den. Varför ska jag ha en till? Okej, nu ska vi se. Malcolm, gott och blandad. Mitt godis! Lätt! Sådär, jag fick den. Och nu... Sådär, och nu behöver jag hitta en vara till. Kom igen. Arlas mjölk. Jag är på väg dit! Wow! Där är mjölken! Min mjölk! Sådär, och nu... Mot kassan! Full fart! Kom igen! Så ja! Yeah! Jag vann! Yeah, hipp, hurray! Jag vann! Sådär, ja, där var matkrigets funktion såg ut. Ett och annat sätt. Yeah. Och nu går vi direkt till, nu ska vi se, frågesport. Som går ut på att du måste ha bra kunskaper. Här gäller att vara anmälbildad för att vara beredd. Men ibland kan de här frågorna vara en riktig trollface ibland. Så här kan du luras. Okej, nästa karaktär. Klaras son Otto fyller 1 år. Och det är mycket som ska handlas inför stora födelsedagskalaset. När mamma springer runt i affären får Otto hänga med på ryggen. Ja, den här ungen undrar jag hur länge den kommer överleva efter ett race i ICA-affärer, undrar jag. Jag undrar hur han känner sig när han har vuxit upp i det här laget. Där styr Klara vagnen målmedveten och skickligt. Och det är inte lätt att stå ut ur händerna på henne. Som man märker så är hon ganska balanserad med mest styrka. Men hon är ganska snabb och smidig, som är ganska balanserad. Okej. Okay. Och eftersom nu är frågesportsdel att köra på. Så ja, vi ska köra lite frågesport här. Då kör vi lite på djungelbanan. Ja, nu ska vi se. Sådär ja. Hela frågesporten går ut på så här. Är Onsala korv rökt? Jag vet inte riktigt. Jag gissar på ja. Japp, jag hade rätt. Och jag fick pommes fritten. Pommes frit på en korvfråga. Det där är lite fel. Okej, korvar. Fick man förr i tiden godis i pappersstrut? Kanske. Eller vet inte. Jag är lite kluven. Jag säger ja. Japp, jag hade rätt.
Sådär, nu har vi fixat den. Och man spelar även också på tiden som du spelar helt ensam här. Nu ska vi se. Tillverkas ballerina av Göteborgs kex? Det där är jag lite kluven. Jag är helt osäker, men jag säger ja. Jep, för det står Göteborg på den. Jag har knappt koll på att bry mig om vissa av de här frågorna. Men, ja. Men här ska det gälla att vara bra kunskap. Och jag har haft tur än så länge. Och vissa av de här, ja, jag kan de här frågorna. Vissa av dem i alla fall, inte alla. Är Foodmark företaget bakom hönssalladerna här Delikat, Rydbergs, Rubins och OPE? Det vet jag faktiskt inte. Ärligt talat. Jag säger nej. Nähä, då var det fel. Som sagt, jag kan inte 100% alla de här grejerna. Ja, nu ska vi se vad som kommer här näst. Kolla. Risken är att den här grejen kommer tillbaka igen, som tur. För att man måste ha varan. Borde du inte spela mer Malmö på din fritid? Vad är det där för fråga egentligen? Det känns lite som att spelet bryter den fjärde väggen, eller va? Ärligt talat, borde jag spela här mer? Jag vet inte. Ja? Jep, svaret var ja. Du ska spela mer av det här. Okej, nästa grej. Har bilbatterier och hushållsbatterier samma innehåll? Nej. Definitivt inte. Nu ska vi se. Ah, om man talar om troller. Här har vi batterier. Utgår Vasaloppet från Töreboda? Här ska man kunna sånt. Och jag svarar ett nej. För att den går inte därifrån, den här Vasaloppet. Seriously? Kan man inte historiefaktan? Nu ska vi se. Vad har vi för grejer här nästa på listan? Jag måste kontrollera snabbt. Här har vi två. Bor Sveriges kunga... Vänta. Bor Sveriges kungapar på Kungsholmen? Det där måste jag... Jag har tappat kollen lite på vilken gata det låg, ärligt talat. Jag är lite kluven. Men jag gissar på ett ja. Nej. Ja. Får se. Är Pågen AB kunglig hovleverantör? Ja. Jag hade ett kungafråga svarat rätt och en fel. Okej, så där är den tillbaka. Nu ska vi se med en ny fråga. Är muffins i en liten form gräddat sockerkaksbakverk? Ja, det är ju det. För senaste gången jag gjorde cupcakes var faktiskt direkt från en... får se nu. En recept från som jag råkade hitta roligt slumpartad av. Och det var lite sån här saffranskladdkaksrecept. Delikat potatissallad sour cream innehåller skivad potatis. Innehåller den även crème fraîche? Ja. Nu är det en sak kvar. Det är en av de där grejerna jag filade lite på. Eller? Nu ska vi se var jag den. Där. Är Onsala korv blommig? Nej. En till Onsala korv från... What? Och nu ska jag mot kassan på en gång nu. Men liksom, seriously. Två Onsala korvsfrågor. Jättekul alltså. Men det är stört roligt när det plötsligt kommer en fråga som går ut på att vi bryter spelets fjärde vägg och påstår av att det är mer hälsosamt att spela mera Malmö i mina kärle. Jättekul att rejsa. Åh, jag fick nytt rekord bara för att jag knappt spelat race-delen. Okej, jag är klar här. Och nu ska jag bara skriva in mig här. Nu ska vi se vad jag håller på att fejla här på stavningarna. Så där. Klickat och klart och jag ligger på, nu ska vi se, första paket
Åh, sen har jag inte stött på svårighetsgrad. Jag har spelat det här på easy, of course. Och kolla bara på Bosse. Han har spelat ett par gånger och han har spelat på högsta svårighetsgraden. Jeppi. Det roliga med tider här, det känns lite som det gick en timme eller så där, men det gick lika menas bara en minut. Yeah. Okej. Okay. Nu har vi spelat frågesportsdelen. Nu går vi direkt till matvagnrace. Det här ska bli kul. Nu ska vi se, nästa är Kalle Anka. Japp, Kalle Anka. Det är ingen annan i den här grommansrustningen. Kalle och sportdykarklubben Bottenfiskarna ska ut på topphemlig expedition. Ursäkta mig det där, men det finns ord som jag knappt kan uttala korrekt. Det har nämligen kommit över en karta som markerar vraket efter MS Graustein, hur uttalar det där? Ärligt talat, jag vet inte hur man uttalar det där. Nu måste det handlas mat inför hela projektet. Han svänger lite klumpig, men vänta. Han svänger lite klumpig med grodfötterna, men det går fortfarande rakt fram. Sådär. Nej, så han är klumpig på grund av det han springer runt i liksom, så att han tappar smidigheten, men är ganska balanserad i både snabbhet och styrka. Så okej, okay, visst. Sak samma, men det här är ett race vi ska göra upp och ja, jag ska racea faktiskt genom alla banorna för att visa hur själva systemet funkar, eller snarare hur banan funkar. Seriously, det är så här racet går ut på och jag ska vara snabb här igenom. Kolla här. Han går supersnabbt här. Oj. Oj. Kom igen. Oj. Och sen Sonic Speed. Gotta go faster, faster, faster! Sådär. Och jag ligger verkligen på andra plats, eller va? Sådär. Trycker in mig där. Var är jag någonstans? Ah. Ja, där. Vagnräs. Jag såg inte! Så jag ligger på andra plats där för jag kom inte lika snabbt. Okej. Vagnrace igen och då spelar jag med Kajsa Anka. Rymdfärjan Nebulosa 4 ska åka 7 varv runt Mars och fotografera knasiga stenar. What? Knasiga stenar? Vad ska det här vara för någonting? Vad är det här för rymdresa? Är det här rymdjakten eller vad? Kajsa ska sitta vid spakarna. Dessvärre har hon glömt att handla proviant inför den långa resan. Men Kajsa är bra på att manövrera både kungvagnar och rymdfärjor. Okej, så det kungvagnar funkar lika bra att styra som du styr en gigantisk rymdfärja. Det är inga konstigheter igen. Det är bara att lära dig kungvagnar så vet du hur du lär dig köra höra raketer utan problem. What? Okej, nu spelar vi henne här och nu går vi till den här banan för att racea. Kom igen. Nu ska jag vara först här igen. Sådär. Jag är först, jag är först. Såja. Racea, racea genom här. Här är mycket att svänga från höger till vänster och nu ska jag snart gå på speed här.
Jag vann. Och jag har slagit rekord också. Jag kom först. Yippie. Hon var ju den sista karaktären att spela på, ärligt talat. Men, så till. Nu ska jag försöka spela med honom igen. Och nu ska vi spela i drakens bana på den här racet. Jaha, nu har jag två motståndare på halsen. Nu blir det svårt. Nu ökar vi på Sonic-farten lite. Yay! Jag vann igen! Sådär ja. Jag ligger andra plats. Yippie. Okej då, nu vagnrace igen. Då tar jag honom igen och spelar på sjöhästens bana. Och här ska jag vara riktigt rolig här. För nu ska ni se vad jag kommer göra i kiken om jag får tur. Och det är att jag ska låsa fast dem. För nu räcker det med att hålla på Sonic Speed, för det här banorna är inte så anpassade att springa i Sonic Speed. Och ni som kommer att fråga, ja, jag har ju den här djungelboken på spelet som ni frågade så mycket över efter. Jag har fixat den, ja, jag har testat den och det funkar. Men nu ska jag bara vänta på mina motståndare kommer, för nu ska jag ha lite roligt med dem. Nu kommer de. Med. Nej, jag råkade komma före, för han fastnade. Nu ska jag bara lite efter en vagn någonstans. Åh, så toppen. Kom igen. Där. Jag vinner, yeah! Trots att jag fick inte som jag vill och det var att få dem att fastna i tunneln. Det händer ofta att jag älskar att göra sådär, vara taskig. Och det är att få mina motståndare att fastna i tunneln. Och ibland kan det hända att jag fastnar i tunneln. Men det är så kul att låta dem sitta fast där i tunneln. Och det är lite truxigt för man måste gå i den där kanan exakt samtidigt som motståndaren är där. Vilket är inte lätt. Nu tar vi tur med det sista racet och det är... ja, raketbanan. Och jag har tre motståndare på mig. Hooray! Nu ska det vara party time! Och som jag säger igen, jag har djungelbok i spelet på PC som jag har haft antal förfrågningar efter. Och jag har testat över spelet och det funkar. Men det enda som ni kommer bli besvikna över spelet för, vaccinerna är trasiga. Och sluta knuffa mig! Så ni får vara beredda på att det inte blir något därifrån. Yeah, jag vann! Sådär ja, jag vann. Ännu en race och Hanna i topplistan och jag håller på att stava fel här också. Hjälp. Oj, Epi. Anomin ligger först på listan. Hon spelar till och med på högre svårighetsgrad, helt otroligt. Okej, okay. Jättekul. Som sagt var med djungelboken i spelet så funkar den i full kvalitet och kan funka även på Windows 10. Men tyvärr funkar inte cutscenerna för de är helt trasiga. Så, det, ja, så besviken nog kommer inte det bli något cutscene-tittande utöver att spelet funkar. Men det enda jag hoppas på att det kan funka är att jag slipper ha tredjepart ett copyright-bråk på grund av låtarna. Så det enda som jag vill hellre hoppas på att slippa.
Men annars är det lite skönt att få spela den här underbara det här partyspelet igen. För jag tycker faktiskt den är rätt rolig. Men den kommer jag att spela så fort jag får tillfälle att känna att jag tänker spela gameplay på den. Så blir ni nöjda. Japp. Och då blir jag nöjd, för jag är rätt nöjd med den idén. Men vi får väl se om det funkar som det ska utan att jag får bråka över det. Men nu är jag klar i alla fall med det här med racet minst. Men här kan jag ju ställa om jag vill. Vara på grafiken om man vill. Okej. Nu vill jag köra racet på ett högre svårighetsgrad om det funkar. Är den inställd där? Ja, den är inställd där. Okej, nu testar vi vagnracet och då ska det vara riktigt svårt här. Ska vi se. Jag kör den här raketbanan igen och då ska vi se hur svårt det är nu. Okej. Jag är först för tillfället, för snart kommer de andra springa kring mig här. Det vet jag att de kommer göra. Varför har de inte sprungit kapp igen? Jag tror det här skulle vara svårighetsgrad svår. Inte easy. What? Jag är fortfarande detta och jag är på segervarven. Och jag vann och jag sprungit nytt rekord också. Igen. Ska vi se. Sådär. Och jag ligger andra plats i svårighetsgrad svår också. Bara, what? Hur kan det vara möjligt att svårighetsgrad svår på en vagnrace inte är så svår? Seriously? Okej. Okay. Yeah. Nåja. Men nu är jag äntligen färdigfästad av Malmaniacs. Och nu är jag äntligen färdigfästad av den här spelet. För just firandet för den där gamla ICA-ringens gamla comeback som Hemköp-ringen istället. Så det blir skönt för det. Så nu äntligen kan jag få en paus ifrån den här festligheten nu. Från Malmaniacs. Från det här firandet för just den gamla hamla mataffärens comeback efter 2 år som den försvann. Och återvänt som Hemköp istället. Mycket det är skönt. Att kunna äntligen få handla grejer som ligger bara typ 300 meter ifrån mig. Så det var allt från mitt Let's Play-spelandet liksom. Och vi får väl se när jag gör en gameplay på Djungelboken. Frågan är när det sker. Och hoppas att det funkar som det ska. Ja, så vi ses. Hej!